Hej mina vänner. Dags för ett litet nytt avsnitt. Jag tänkte att jag ska göra en liten uppdatering eller uppgradering i mina ögon på Pontiacen. Så jag tänkte att ni kanske vill vara med. Och sen har jag tänkt att jag ska även lyfta upp den. Och ifall ni vill se så kan vi kolla hur det ser ut under till, vad det är för något. Sen vill jag ju ta reda på vad det är för bakaxelutväxling. Så det tänkte jag, det kan man ju med göra. Ja, lite sånt. Och sen kanske vissa detaljer jag inte kommer att filma till er. Det är ju att jag behöver ha lite hjälp av Jessan. För att jag har bytt bromsvätska i huvudcylindern. Alltså i bromsvätskebehållaren. Men jag vill ju pumpa igenom hela systemet. Ju, så att det är färskt sås i hela kretsen. Inte bara i behållaren. Men jag tänkte jag ska börja och visa hur den ser ut just nu idag. Jag har ju gjort lite saker på den. Inte mycket, men lite. Och upptäckt även lite små tråkigheter. Men det är inte värre att jag får ju ta tag i det och fixa det. Men jag ställer mig där borta så kan ni se. Så. Jag har tagit väck de här fenderskörtsen. Ser genast mycket bättre ut, tycker jag. Sen har jag för att kompensera där, det var ju fenderskörtsen, så var det liksom den listen, midjelisten som går där, den fortsätter på fenderskörtsen och gick bak dit, men den hade ju ingenting runt skärmkantens öppning, men framme så var det en kromlist som gick runt som var skruvad i skärmen, och för att få liksom en jämn symmetri på det hela så har jag ju tagit väck dem också. Och också en baktanke med när jag tog väck dem, det var att hur mycket rost är det under bakom där? Och det var där jag upptäckte det här lite tråkiga. Här är det ju inte så farligt. Det är ju ingenting som är genom plåten ju, men färgen är ju borta. Och lite värre är det tyvärr dock på denna här sidan. Om ni ser. Jag vet inte om jag ska tända lampan. Så detta ska jag inte få lov att vara så. Så den ska jag ju slipa rent. Epoxyprimer. Sen tänkte jag ju så att jag tar med mig. Vad heter det? Jag tar med mig fenderskörtsen. Någonstans där de kan skjuta färgen. Och blanda två komponentsfärg till mig i spraybork. Och även då klarlack. Så jag fixar till den där biten så den inte ska sprida sig. Visst, det gör det ju säkert inte om det står still i garage eller om man kör när det är fint väder. Men man kan ju inte alltid garantera att det är regnfritt. Vad har jag gjort mer? Här var det ju lite bubbligt. Men jag har faktiskt kollat under. Det är plåtrent. Det som har hänt dock däremot att det är såna här. Det som har varit under någon sorts av form av tyg eller jag vet inte fan, någon väv, någonting som förmodligen sitter på undersidan av vinylet. Den är ju liksom helt så ihopskrynklad. Och det är de klumparna. Det är de ni ser här. För att vad jag gjorde är att jag tog väck den här listen. För den här listen var lite puggigt. Och jag inte gillar alls. Jag hatar den när det är puggigt. Så vad som har varit gjort här är att de har ju tagit Volvos framrutelim som man hade på 70-80-talet på gamla Volvo med den här butyltejpen som det heter. Bara tryckt ner en butyltejpremsa och så tryckt listen på den. Så den stod ju lite här i hår och vingligt och krogigt och åt alla jävla håll och kanter. Inte kompis med det. Så jag har, kommer inte ihåg vilken sida, någon sida jag hittade ju faktiskt klipsen att köpa. Så den skulle ha suttit. Jag kommer inte ihåg om det var 6 stycken som skulle ha suttit här. Men ja, det var ju stift som sitter där och där. Och där. Där var den borta och sån där typ. Så jag beställde de här klipsen. Och sen satte ner listen med original klips. Och sen har jag ju bara för säkerhets skull för att inte få vatten. Så har jag ju dratt en liten ton. Jag vet inte om ni ser det. Tätat av listen lite så det liksom inte rinner in vatten här. Och sen ligger det här inne och bara jäser. Så det har jag gjort. Jag tycker det, alltså man ser ju inte. Nu följer ju liksom listen formen av bilen. För här stod den ju liksom upp och ner.
Det var en stor glipa där under och jag bara tyckte, nej fy fan, vad är det för skit? Så ska det inte vara. Och sen har jag lite funderingar, jag vet inte hur jag ska göra. Men som ni ser här så är det ju... Det är ingen rost där. Alltså det är solid stolpe, men... Och lyfter man lite och tittar under så ser man ju till och med färgen. Men den har ju släppt ju och sen är det ju hela vägen, om man tittar här. Så är det ju hela vägen liksom som det har rest sig vinylet. Men det är kanske inte så jävla bra. Så jag vet inte hur jag ska få ner den dit eller limma dit eller vad fan jag ska göra. Kanske ni kan tipsa om något, ingen aning. Bromsvätskan som sagt är bytt. Men jag vill pumpa igenom det i hela systemet så att... Och sen, som sagt, jag ska göra en uppgradering till. Och det är det jag tänkte att ni kunde varit med på. Så lägg nu märket i. Så ser den ut nu. Så nu ska jag lyfta upp den och plocka väck hjulen. Så. Nu är hon upphissad. Tände lampan till er. Så vi ser hur den ser ut. Det är ju rätt fint att till och med den här. Ja, ni får ursäkta corona. Men ja. Det är lite fettigt och sånt, men det ska det ju vara ju. Det är ju fettnipplar som man kanske ska trycka i lite nytt i. Snurra jävligt. Denna här är dock lite lite svagt anläggning. Den snurrar ju fortfarande. Alla skruvar, allting verkar vara helt... Jag gillar detta. Här är ju lite oljigt, men det är inte så farligt. Hydromatic division av GMC. Vet vi det? Där står det. Alltså den är ju, jag tycker den är så fin i ramen och alltihop så här. Det är inte mycket att behöva vara orolig för det gäller rost. Tycker jag inte. Och så länge man inte kör när det är skitväder och sånt så tror jag nog fan inte det är någon som helst bekymmer. Vi kan kolla lite i bakänden också. Den bör inte dänga skallen någonstans. Julhusen. Så jag är så jävla glad att den är som den är. Och sen är det ju diffspärr med. Här bak är det ju faktiskt absolut ingenting. Där fenderskötsen har sotit. Så nej, det är ju bara tektil. Jag tycker den är så jävla ren och fin. Den har ju släppt ju. Okej, det är det jag... För jag hörde något som skramlade. Jag kunde icke för något fatta vad det var. Men... Den är ju lös. Och det... På den sidan också. Okej, så bägge sidorna är lösa. Och där sitter ju... Och den gummibosningen har ju gett sig lite. Och den fjärden har jävla till och med flyttat sig. Ser ni det? Ligger den lös eller? Ja, den ligger jävla lös, fjärde jävelen. Okej. Men det är väl för att airbaggen är ju, eller de här. Nej, där får jag skaffa nog nya fjädrar. Jag tänkte faktiskt ändå skaffa nya sängfjädrar. Så ser det ut allt detta här. Synd att det inte... Är där kanske skulle stått någon lapp någonstans, va? Ni som är jänke... Borde inte stått någon lapp någonstans som det brukar göra, för det påminner ju väldigt mycket om Volvos klump. Här är det lite blött. Lite fuktigt. Och jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker den här är så jävla ren och fin. Så. Bättre än så kan man fan inte önska sig med tanke på att den är 52 år gammal. Så jag är nog jävligt nöjd. Måste jag säga. Där är någon lapp, men jag vet inte fan vad det är. Ja.
Ah, ja. Min lilla Pontiac. Fan vad jag är glad att jag köpte den här, måste jag säga. Det är inte ofta man har en sån bil i det skicket där inte någon har varit och kladdat och puggat med massa spackel och skit. Det är rätt skönt. Nu river jag hjulen. Vad tror ni? Kan det vara så att det är originalbelägg? Jag vet inte, det är länge sedan jag har sett nitade belägg. Och skivorna är ju definitivt original. Det är liksom ingen kant. Så det är ju också en sån tydlig tecken på att miltal stämmer nog rätt så bra. Likaså här bak. Alltså det är... Jag ska se. Det är inte mycket man behöver banka. Och få av trumman, det är bara till att lyfta väck den. Och tittar ni här. Det är liksom ingen vändkant. Och det är ju nitade backar här med. Det är lite mindre kött på denna sidan. Men... fan vad jag är glad för min Pontiac. Jävlar. Så ska det se ut. Men... jag tror det är nog fan, det är ingen fusk med det, men som sagt, miltalet. Jag har ju alla besiktningspapper också, så att det är egentligen inte mycket att tvivla på det. Men, så är det. Nu ska jag kalla ut min lilla fru. Nu ska jag be henne att kliva upp i stegen här. Eller i trappen, eller ta något. Sätta sig i bilen och pumpa igenom lite bromsvätska. Då har vi morot. En stor jävla morot. Yes. Provrunda. Så ska jag visa er hur jag tycker den ska se ut. Nu är den mer likt en bil. Som jag tycker den ska se ut. Kanske filma från andra sidan så ni inte har solen rätt i nyllet. Så mycket bättre. Jag är rätt nöjd. Det är jag faktiskt. Så nu ska jag ut och köra en runda och sen ska den in i garaget igen. Ska jag ta fram gräsklipparen, så ska jag klippa gräset, så ska jag ta en pilsner. Så ni får en trevlig vecka, och jag ska ha en trevlig helg. Så ses vi i en annan film. Ha det gött, hej!